hör de hörs. Hej! Hej! Alltså vi kom på för typ 20 minuter och kände att vi ville stå och sjunga. Är det okej eller? Ja! Vad bra! Vi tänkte köra en låt. Ja. Och sen tänkte vi gå igen. Ja. Vi är The Swedish Short Snouts. Featuring Lee. Och det är en väldigt stor låt. Den handlar om väldigt många, många, många saker. Den handlar om mig. Den handlar om Li. Den handlar om Erik. Den handlar om varenda en av er här inne. Och den handlar om alla andra som någonsin har varit med i den fantastiska fandomen som vi är en del av. Wizardrock är en väldigt spännande genre. Det är så mycket Wizardrock. Och det här är meta Wizardrock. Det här är Wizardrock som handlar om oss. Det hela började för många år sedan nu. Vi fick en första bok som snart skulle bli sjuk. Ett helt nytt äventyr vi aldrig sett förut. Ett helt nytt äventyr man ej vill skapa slut. Det var något mera. En helt ny era, Harry Potter. Hans svartrosigt hår, Harry Potter. Kämpar för Dumbledore, Harry Potter. Står upp mot det som är fel, Harry Potter. Det hela växte, vi blev bara fler och fler. Som en stor familj, men också mycket mer. Vi har köat, peppat, skapat ny musik. Och spelat Quidditch inför jättestor publik.